Hallå. Då ska jag göra ett jag vet inte, ni kommer tycka det är lite roligt, men ni får se. Och det här är min katt. Men om ni tyckte var det roligt så skriv gärna en kommentar om det var tråkigt eller roligt. Kom stopp! Och jag tror att någon mer får lära upp det i en annan video. Hej då! Då är jag en idiot. Jag är en idiot.